Och det kommer också bli eftermiddagskaffe annat. Eller säga för mycket om kaffe, men det blir i alla fall paus. Så att vi kommer att rassla på i gott tempo här. Och du är varmt välkommen hit ännu en gång, ska jag säga. För du har ju varit med förr. Men det är första gången jag pratar. Är det så? Ja. Fast jag har ju sett dig på scenen, men det kanske är ett annat sammanhang. Ja, det är säkert för våra hästmöten. Vet du vad de har sagt till mig? Att den här ska man nästan tugga på. Mm. Sådär, ja. Så då kör vi på det viset. Mm. Scenen är det. Tack så mycket. Ja, som sagt, jag heter Jenny Westin. Jag jobbar som rådgivare på Avfall Sverige. Avfall Sverige, det är ju kommunernas expertorgan inom avfall och återvinning. Och vi är väldigt stolta att vi har 99% av svenska kommunerna som medlemmar. Antingen via sin kommun eller kommunala bolaget. Och dessutom har vi också ett 100-tal privata företag som medlemmar. Och jag jobbar som rådgivare då, har hand om bland annat upphandlingsområdet, ansvar för våra mallar som vi har tagit fram. Jag jobbar också med taxor och statistik. Och vi har ju tagit en vision 2011. Det finns inget avfall. Det är någonting vi strävar efter. En framtid utan avfall. Och det handlar om att försöka klättra uppåt i avfallstrappan och att minska då, eller sambandet mellan mängder och avfall. Avfallsmängder och tillväxt ska helt enkelt gå åt olika håll. Ja, men det jag ska prata om idag, det är den här mallen med stort M. Den vi har tagit fram tillsammans med Sveriges kommuner, landsting och Sveriges åkeriföretag. Och den ska nu revideras. Det kan tyckas tidigt för att den senaste revideringen gjordes 2014. Men då var det endast smärre justeringar utifrån att det var nya tröskelvärden och att vi justerade lite det här med kring index och sånt. Och den här mallen har ju långa anor. Den första mallen togs fram av kommunförbundet redan i början av 70-talet. En version är från 2002, såg ut så här. Och jag vet inte hur tidigt vi började samarbeta med SKL, Avfall Sverige och åkeriföretagen med den här. Men i alla fall 2002, eller om det är ännu tidigare, 95 kanske. Den mallen som vi har nu i nuvarande tappning togs fram 2008 och ser ut så här. Då. Och vi har gjort en större justering 2011 också. Men så här ser den då ut nu och det är den som ska revideras. Och varför gör vi det? Dels har vi gjort undersökningar ute bland medlemmar, både Avfall Sveriges medlemmar och jag vet att ni, Ingmar, har gjort undersökning ute bland entreprenörerna, vad man tycker om mallen. Både vad man tycker om mallen och upphandlingar generellt. Och om man bara ska sammanfatta det lite, det som är positivt ändå det är att det minskar arbetsbördan. Man har en gemensam mall som man känner igen, det är samma struktur och framförallt entreprenören tycker att det är bra att man känner igen sig i den här mallen, att man vill att kommunerna ska använda den så att de känner igen sig. För kommuner som inte upphandlas så ofta så är det också väldigt bra att ha en mall som man vet har tagits fram av experter inom området och att den är accepterad av branschen. Och man tycker också att många av de här kraven man ställer är relevanta och är bra. Och att det är bra upplägg med mall och fördjupningstexter och anvisningar på det sätt som vi har i mallen. Men det är klart att man har en del synpunkter, de som man tycker är negativt. Att det är för mycket detaljkrav, för lite funktion, otydlig struktur. Att det är för hårda skrivningar kring framförallt IT men även arbetsmiljö. Och man tycker att kommunerna använder mallen kanske slentrianmässigt, att man inte gör den till sin, att man inte anpassar efter sina förhållanden. Och det händer väl till och med att kommuner glömmer att ta bort sån text som bara är med för att vi ska vara anvisningar till hur man ska kan tänka. Och sen är det också otydligt om hur uppföljning kan göras. Så nu det här projektet vi har på gång här nu, det är att uppdatera mallen delvis också utifrån den här nya lagstiftningen som kommer som Eva nämnde. Men också att se över kraven och fokusera på de som är mest relevanta och att underlätta uppföljning. Så målsättningen är helt enkelt att få en modernare mall. Det kanske kommer bli en annan struktur om det är det som kommer fram i de här
utifrån våra kontakter med referensgruppen. Den ska vara väl förankrad och accepterad i branschen. Och det är Tyrens då som utförare, det var därför jag stod med på programmet. Och vi har en styrgrupp där Ingmar Resare och jag är med. Och sen så är det inte klart om och hur det blir någon från SKL i det här projektet. Det får vi se. Tidsplanen, vi hade en workshop i förra veckan, i början förra veckan var det, med bra samtal. Och vi kommer ha ett referensgruppsmöte i februari. Så att sen tanken att den ska gå på en bredare remiss till er fler användare. Och att den ska vara klar någon gång i april-maj. Det beror ju också på om de här svenska LOU nu blir försenade eller inte. Vi måste ju veta vad som blir implementerat i den svenska lagstiftningen för att det ska in i mallen. Som sagt, vi hade en workshop här. Beställarsidan var representerad av både kommuner och kommunala bolag. Entreprenörer. Tyvärr var det ett fåtal entreprenörer med bara från tre olika bolag. Och jag tycker det är synd att man inte tog den här chansen eller hade möjlighet att medverka på den här workshopen. För det var ju då man har ju stora möjligheter att få fram synpunkter på förändringar i mallen. Och sen var det några övriga från konsulter och Transportarbetarförbundet. Och man kan säga att i fokus utifrån den här workshopen vi hade så är det tre stycken punkter som faktiskt alla börjar på U. Det är uppföljning, uppmuntran och utveckling som vi kommer fokusera mycket på i det fortsatta arbetet med revideringen. Uppföljning. Att man hela tiden har med sig här med att om man jobbar kontinuerligt med uppföljning under hela avtalsperioden och dokumenterar det så underlättar ju det också inför kommande upphandlingar. Att man bör ta fram en upphandlingsplan från början. Hur och när ska det följas upp och vilka resurser krävs. Tydlighet också till entreprenören att vi kommer att göra uppföljning. För att det är väl brister idag hos många kommuner att jobba med uppföljningen. När upphandlingen väl är genomförd och avtalet skrivet så känns det kanske skönt. Nu lämnar vi det åt sidan och man har inte resurser. Men om man tänker igenom det från början, har den här planen för uppföljningen och verkligen är tydlig mot entreprenörerna att det här kommer att genomföras, så blir det också transparent för entreprenörerna. Och att det också blir konsekvenser om man inte genomför de här kraven då, uppfyller kraven. Och det är också viktigt för att få de seriösa entreprenörerna veta också att de kan lämna anbud och att man får helt enkelt konsekvenser om man inte gör som det man har sagt. Man ska inte kunna räkna med att det inte följs upp. Sen är det också såklart att de kraven som man ställer ska följas upp, men att det kanske har olika prioritet beroende på vilken typ av krav det är. Att krav som är väldigt kostnadsdrivande, de bör man ju fokusera på vid uppföljningen. Och sen kanske att vi lägger in mera med egenkontroll. Att man bara, och att det är någon extern revision som följer upp att det har gjorts. Och i mallen så har vi också tänkt att vi har ju en tidsplan som finns med i mallen då, i läsanvisningarna. Hur lång tid tar det ungefär en upphandlingsprocess? Den kan man också lägga till att uppföljningen, att det inte tar slut vid avtalsskrivningen, att det är uppföljning också. Så att det finns med i den tidsplanen där. Och vi ska försöka helt enkelt att de krav vi tar fram, då ska vi tänka hur kan man följa upp det. Så att, och anvisningar på hur det här krav och det hänger ihop. Anvisningar, krav och uppföljning hänger ihop ska det stå. Och sen att vi ska ta fram någon typ av checklista som man kan ha med sig då. Det var uppföljning. Uppmuntran. Det är väldigt viktigt att vi försöker få ett bättre samarbete och en bra dialog mellan beställarsidan och entreprenörerna. Att vi får ha tillit helt enkelt från båda sidorna. Och att man premierar bra idéer och lösningar på olika sätt. Ger incitament till det. Att det finns någon typ av peng för det kanske.
Att vi jobbar, alltså inte bara med piska, utan att man jobbar med morot också. Att man har till exempel bonus för om det är få reklamationer, hög kundnöjdhet eller användning av bättre drivmedel. Att man jobbar med bonussystem. Men sen är det så att viten behövs ju ändå för de som missköter sig. Att det ska ju svida om man inte sköter sig. Men det ska ju kanske vara en tröskel innan de sätter in. Så att det inte blir så här slentrianmässigt heller med viten. Samtidigt är det så, har man skrivit att viten tas ut, så ska man ju också göra det. Annars är det inte heller transparent. Vad uppmuntran? Utveckling. Det är ju också... Vi vill ju att utvecklingen ska gå framåt, och vi vill ju få till en bra, höja ribban. Men hur kan man stimulera kreativitet och innovationer? Man kan ju till exempel ha någon utvecklingspeng i förfrågningsunderlaget, att det är kanske 500 000 kronor för utveckling. Ha med någon text att beställare och entreprenörer delar på utvecklingskostnaderna. Det förekommer ju idag att man gör det. Ha med mer av det här livscykeltänkandet. Att man kanske inte ska ställa krav på nya bilar direkt, utan att det är okej med begagnade bilar. Om det är bättre ur ett livscykelperspektiv. Och att man kanske kan byta under entreprenadens gång. Funktionsupphandling, det är ju som Eva nämnde, det är ett modeord, innovationsupphandling, funktionsupphandling. Tanken är ju, vi skulle ju vilja gå mot mer funktion, men när man pratar om det och verkligen försöker sätta fingret på vad är det vi menar med det, så är det väldigt svårt, framförallt inom insamling av käll- och säckavfall och hushållsavfall i stort. Några har ju försökt att börja tänka de här termerna och vilja få in idéer från både från entreprenörssidan och andra beställare om hur ska man göra det här. Men det är svårt. Det är svårt att ställa sådana krav, och det är svårt att utvärdera. Men det vi tänker oss nu är väl ändå att man ska försöka tänka mer på krav med inslag av funktion. Men samtidigt så vill vi att det ska bli lätt att följa upp. Jag vet, vi pratade om det här med till exempel med att man kan ställa krav på att vi ska vara nyktra förare. Men det är lättare att följa upp alkoholås. För nyktra förare är ju funktionen då. Men alkoholås är ju hjälpmedlet som hjälper det. Och då kanske det ändå blir så att, för att det ska bli lätt att följa upp, att man ändå sätter krav på alkoholås. Jag vet inte, vi är ju inte där ännu. Men Upplands Väsby har väl ställt krav på att matavfall och restavfall skulle hämtas samma dag. Men inte krav på att det ska vara med en tvåfaxbil. Det är också en typ av funktion man kan, så kanske man kan tänka. Men det finns kanske andra områden som det är lättare att börja med att testa funktionsupphandling inom avfallsområdet. Till exempel drift av OVC och återvinningsmaterial. Ja, vilka krav ska vi då ha med i mallen? Och att ställa relevanta krav är ju svårt, och därför, och det kräver hög kunskap hos beställaren. Men det är därför också det är bra att ha den här mallen där man andra experter har tänkt till på vilka krav som är bra att ha med. Vi har ändå diskuterat att alla de kravområden som finns med i mallen idag är bra, men att man kan, alltså själva områdena, men att man kan ju rensa bort onödiga krav. Men vad är då onödiga krav? Vissa detaljkrav kan vara nog så viktiga faktiskt. Men om man hela tiden tänker uppföljning, så kan det bli en del självsanering ändå. Och sen finns det vissa krav som vi har med i mallen som är mer mjuka parametrar. Alltså verka för gott samarbete och så. Hur följer man upp det? Det kanske är svårt, men man vill ändå ha med det för att det liksom tydliggör att man vill ha ett gott samarbete. Ett annat område vi diskuterade mycket på workshopen var det här med lagkrav. Att man kan väl ta bort allting som det ändå är lagkrav på idag. Men samtidigt så kan det vara så att för en kommun är det väldigt viktigt att för kommuninvånarna och det, att man inte kör på gångvägar, cykelbanor och sånt. Och det är ju lagkrav, och det ska ju polisen egentligen stävja då. Men det kanske inte görs i den omfattningen, och man vill ändå säkerställa att man inte kör på det, på cykelbanor. Och därför kanske man vill ha med det som ett krav ändå, även om det är ett lagkrav.
När vi tittar på det här med fordon och miljö, att det kan vara bra att kunna specificera vilka hämtställen som kräver mindre typ av fordon för att stävja och jobba bort besvärliga hämtställen. Man kanske kan tänka sig krav på utsläpp av koldioxid per insamlad mängd. Och den här utvecklingen av fordonsbränsle går ju väldigt snabbt. Och det kan bli spännande att se om vi kan använda det här nya sättet att räkna på i det här arbetet. Men sen är det ju så att det kan ju vara så att om man ska ställa kraven på utsläppsnivåer istället för att man ska specificera vilken typ av drivmedel eller vilken typ av bil man ska ha, så kan det ändå vara så att för biogas att kommunen kan vara en väldigt viktig strategisk fråga att ha biogasfordon ändå, för att man ser kommunen har samlat in matavfall, det går till rötning, man får värdefulla produkter i form av biogödsel och biogas. Så att det blir liksom en del av en hel modern avfallshantering det här, och det är verkligen det som är cirkulär ekonomi på riktigt, tycker vi. Och då kan det ju vara så att kommunen ändå vill ställa krav på att man har biogasfordon för insamlingen av soporna. Och sen är det också en väldigt viktig pedagogisk fråga för medborgarna, helt enkelt. Att det matavfallet som vi är så duktiga på att sortera ut, det blir våra sopbilar och våra bussar går på det. Ja. Vi vill ju också verka för en bättre samverkan, att det blir bättre tillit, som jag sa. Och hur kan man få till det? Man kan ju ha kommunikation med möjliga anbudsgivare innan upphandling. Det har ju provats och de flesta är ju nöjda med det, faktiskt. Man kan testa av lite idéer som man har och se om de skulle funka. Forum för samverkan. I Skåne så har ju Samsan ett nätverk mellan kommuner, stora kommuner och kommunala bolag, ett nätverk tillsammans med entreprenörer för att helt enkelt få till bättre upphandlingar. De träffas 3 gånger per år och utbyter erfarenheter. Så det har varit väldigt givande, tycker jag. Sen diskuterades det på den här workshopen också om att ha någon typ av gemensam projektplats för entreprenörer och beställare för olika dokument som man måste skicka mellan varandra. Mötesprotokoll och transportdokument och sånt. Så det kanske är en idé man kan föra fram. På workshopen diskuterade vi också det här med lämplig avtalslängd. Idag har vi ju i mallen som förslagande att man har 5 år plus 2 år. På option då. Och det finns ju för- och nackdelar med långa och korta avtal. Korta avtal är ju, det är ju kostnadsdrivande och man hinner inte skriva av fordonet på den tiden. Långa avtal kan ju också ge inlåsningseffekter i en föränderlig värld som vi är i. Uppstartstiden är också en sån grej som är viktig. Hur lång tid ska det vara från avtalsskrivning tills entreprenaden är startad? Och det är ju också så att tar det längre tid att tillverka fordon, så klart att det behöver en längre tid om man ska ta höjd för eventuella överprövningar. Och också är det ju viktigt för dem om man tar över bemanningen från den gamla entreprenaden till den nya, är också viktigt att de får reda på det tidigt. Det är ju ändå människor som kan förlora sina jobb och sådär. Det är bra för dem att veta om de kommer få fortsätta i det här området eller inte. Sen också det här att man kan försöka ha med hur man förebygger taktisk prissättning. Vi pratade också om det här med hur man kan ifrågasätta låga anbud. Vad är låga anbud? Och beställarens kunskap om vad som är låga anbud eller inte. Och så svårt som kommun att liksom veta det riktigt. Men blir det för låga anbud så kommer ju också entreprenaden säkert att bli väldigt tuff. Och sen är det väldigt viktigt att man jobbar med återkoppling mellan entreprenörer och beställare i det här. Under hela processen. Det här kom också upp. Sekretess.
Det har ju blivit, tydligen blivit vanligare att anbudsgivare begär sekretess och att kommunerna då inte lämnar ut handlingarna. Och det är ett ansvar hos branschen att, inte begära sekretess slentrianmässigt så som det tydligen har blivit nu. Men också ansvar hos kommunerna att hålla på offentlighetsprincipen. Och mitt uppdrag från workshopen var väl att jag skulle föra fram det här till er. Och jag vet inte hur branschen kan... kan försöka påverka branschen att sluta med det. Det är ju ändå offentligt för att få transparens. Så, om du har synpunkter på innehåll och utformning av mallen, så skicka in dem till mig nu. För det är nu du har chansen, eller under remisshanteringen, rundan där. Inte komma och gnälla om ett år eller så. Och sen är det här hur man ser på det här med LOU. Är det någonting som vi tummen upp eller är det en börda? Så vill jag också bara säga att vi har ju en mängd andra upphandlingsmallar. Drift av återvinningscentral. Behandling av källsorterat matavfall. Påsar och påshållare för matavfallsinsamling. Avfallskärl. Och sen har vi andra rapporter och guider som är hjälp. Bland annat var det en advokatbyrå som tog fram en guide kring just de här upphandlingsdirektiven med fokus då på hur kan det här påverka avfallsbranschen helt enkelt, de här direktiven. Och sen så har vi tagit fram en guide kring hållbar arbetsmiljö vid slamtömning av enskilda avlopp. Togs fram, blev klar i februari. Där vi går igenom hur vi tycker att kommunerna kan jobba och entreprenörer och andra intressenter kan jobba med slamtömningsfrågor för att vi ska få en bättre arbetsmiljö. Och där är det också lite mer, vad kan man tänka på vid upphandling? Och sen så har ju vi tagit fram en rapport kring vägledning för prisjustering med index. Och vi har ju särskilda avfallsindex för avfallshämtning som Lars Aspholm har varit med att ta fram. Oss fram av SCB åt oss. Och de är ju med i den här eran indexpress, vad heter den? SCB. Ja, det var vad jag skulle säga. Jag vet inte om jag höll tiden eller inte. Mycket bra. Då är det tid för frågor eller tid för längre paus. Oj, ja, det var informativt föredragen. Lars Lundstam från Lundstams återvinning Östersundet idag. Jag funderar, hur ni som har 99% av kommunerna anslutna, hur tycker du att kommunerna användes av avfallsupphandlingsmallen? Och hur kan... Ja, vi kan ju inte göra mer än att alltså, säga att den finns. Vi kan inte tvinga kommuner att använda den. Och det kan ju vara så att kommunerna har egna mallar som de måste använda. Och sen så är det så att de flesta, om man använder konsulter, så använder de flesta konsulterna också mallen. Men det finns ju undantag. Vissa konsulter vill ha sina egna mallar. Och vi ska ju också försöka anpassa den här nu till elektronisk anbudsgivning, så att, eftersom det kommer mer och mer nu. Hur tycker kommunerna, har de kritik mot mallen för att den är fel? Eller hur får ni dem att... Jag tycker att det är bra. Nej, alltså de som använder mallen, de flesta av dem tycker att den är bra, men att det är klart att det finns smärre justeringar man kan göra. Och det kom fram i den där undersökningen då. Men sen var det då att det är många, det var väl ungefär, nu gick ju frågan ut till alla kommuner och det var ju många som inte använde för att ha egen regi också. Så att, men hälften av kommunerna använder den i alla fall. Hur skulle ni kunna jobba för att få fler kommuner att använda dem? Förutom de där exemplen att samverka med oss i branschen. Har du det andra? Hur ja, vill man, ni jobba för ja, Sverige man kan för ju ha mera, man ska ha utbildningsverksamhet. Ja. Och så när det kommer en ny revidering så här så då får du mer uppmärksamhet. Mm. Ja, tack. Var det en till fråga eller? Ja, Karin Ebele, jag jobbar på Liselott Miljö här i Stockholm och vi var en av de entreprenörer som var med på er workshop förra veckan. Så det tackar vi för att vi får vara med. Och vi har också suttit med på SKLs funktionsupphandlingsprojekt eller grupp som jobbade under förra året.
runt just funktionsupphandling. Så det kan jag nämna att det finns en rapport på SKLs hemsida om det. Mm. Och det är ju, som du säger, ett ganska svårt område. Men i den gruppen där vi har suttit med både kommunala bolag, fastighetsägare, kommuner och entreprenörer, även Avfall Sverige har varit med på Törn och återvinningsindustrierna, så har vi ju kommit till mycket av de slutsatser som du precis beskrev här. För det angår ju mallen också. Mm. Men då undrar jag lite grann, just för att kommuner är osäkra runt funktionsupphandling och känner att det blir otydliga krav, att de har svårt att följa upp. Kommer ni att erbjuda hjälp? Därför att mall är bra, men dialog och att man tar ansvar för sin upphandling, att man förstår att kompetensupphandling är bättre. Det är den ena frågan. Och den andra är det som Eva nämnde med EU-lagstiftningen runt upphandling och nya upphandlingsmyndigheten. De har ju en annan tidplan än ni. Hur blir det med er? För ni har ett ganska högt tempo nu med att bli färdiga med mallen. Mm. Men sen kanske det kommer EU-lagstiftning senare som påverkar. Då får vi revidera igen. Ja, första frågan, det här med funktionsupphandling. Om vi tänker att en mall ändå ska vara för ganska generell och den ska vara en stor hjälp för framförallt lite mindre kommuner. Men vi vill ju även att alla ska använda den. Så då kanske det här med funktionsupphandling, det är inte där vi ska föra in det, även om vi kan ha vissa krav som är av funktionstyp. Men att vi mera, jag har tänkt att vi ska ha, allt eftersom kommuner börjar pröva funktionsupphandling, att vi ska ha det som en idébank och sprida de kunskaper och de erfarenheter som kommer utifrån det arbetet med funktionsupphandling. Och att vi hade ju i fjol en temadag om funktionsupphandling också, så vi har ju utbildningsverksamhet kring det. Om ni känner er nöjda så ska vi avrunda detta pass. Jenny, stort tack för ett mycket informativt, till och med jag förstod vad du sa, och då är inte renhållning kanske mitt expertområde kan jag säga. Och det är alltid glädjande när man känner att man hänger med. Och du får samma present som de andra. Varmt tack för din medverkan, och så ses ni på lunchen, va, så att ni kan fortsätta och höra lite mer om det här arbetet och erbjuda er att vara med såklart. Tack ska du ha. Tack. Nu tar vi tid för lite.